Hej, hej. Jag lavar min serviceyxa här. Alla behöver ha en legitimerad eller certifierad serviceyxa med sig. Jag heter Maria. Jag är en av arrangörerna för årets Kampen i ringen. I år heter Sommarlivet försoning. Utspelar sig vecka 28 i juli då. I Berghem utanför Skillingaryd som är en småländsk metropol. Kampen i ringen är då en vikingatida inspirerad blankvapenkampanj där vi mer försöker skapa en känsla av viking snarare än att ja, det ska vara helt korrekt. Och vi försöker få ett vikingatida samhälle med mycket spel på ätter, samhällsskikt, fattig, rik, fri och träl och lite åt det hållet. Vi har också mycket spel kring religion, framförallt ja, både acceptans och konflikt, framförallt mellan de två stora religionerna. Som är då kristendomen och asatron. Ja, liven utspelar sig i byn Berghem som är stor del av året en liten ödslig håla. Men några gånger om året lever upp när folk kommer dit från när och fjärran. Däribland då till årets stora händelse, Kampbäckan. Där man kommer för att fest och glädje, träffa vänner och bekanta. Och där ska man också, där är också dags för den stora händelsen, Svärdskampen, där man ska kora landets främsta kämpe. Ja, en stor idrottstävling som ibland kan bli på liv och död. Men det finns också utrymme för lite andra kamper, bågskytte, smidighet, matlagning. Ja, helt enkelt vad man känner för. Det kommer också dit en hel del hantverkare. Det kan vara både stort och smått, reparationer i byn, personligt hantverk, sömnad, ja, växtfärgning och lite annat. Men även vardagen har förstås sitt plats på livet. Om det så handlar om diskning, hugga ved, bäckabad och lite annat. Vi tycker väldigt bra om både djur och barn. De är väldigt välkomna för att skapa en levande miljö. Och vi har också, så heter det, barnaktiviteter varje dag. Djuren får klara sig själva. Är det så att man är sugen redan nu och känner att sommaren är långt borta, kommer vi ha ett live i slutet av april. Sista helgen i april. Och det, heter det, utspelar sig dagen efter ett politiskt bröllop mellan två ätter som i stort är varandras motpoler. Men nu måste representanter och tillresta ändå hålla sams för att bevara den bräckliga freden i landet. Och här tror vi då på BFF, både fest och förtryck. Så det kommer alltså vara ett live med lite mörkare undertoner. För den som vill veta mer så har vi vår hemsida, kampeniringen.se. Vi har vår Facebookgrupp, KIR, Kampen i ringen. Vi har idag en deltagarträff klockan 12, special 1, det vill säga samling vid receptionen. Och jag vill också passa på att slänga in tack till fantastiska fotograf Hanna Olsson. Tackar!